Jag har ett ryggskott som jag inte blir av med. Alltså, det är ungefär som med min kärring då. Alltså, har hon också ryggskott? Nej, men henne blir jag inte av med. Du menar så? Så menar jag. Jo. Oh. Ja, jag har ju magsår och det är inte roligt. Alltså, det är ungefär som med min kärring då. Har du också magsår? Nej, men det är inte roligt. Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja, jag har ju knäna också. De bär mig knappt längre. Ja, så det är ungefär som med min kärring då. Ja, så har hon också ont i knäna. Nej, men hon orkar inte bära mig längre. Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja, jag har ju min nackspärr som golvar mig ibland. Ja, så när då? Man vet aldrig. Alltså, det är ungefär som med min kärring då. Golvar hon dig ibland? Nej, men man vet aldrig. Du menar så? Så menar jag. Ja. Ja, jag har ju min gubbe som aldrig är annat än sjuk jämt. Är inte det också ungefär som med din kärring? Och din med, för den delen. Nej, ja, min kärring är frisk som en nötkärna. Min med. Men hon har ju en gubbe som aldrig är annat än sjuk, eller hur? Du menar så? Så menar jag. Ja. Japp.